De muntra fruarna i Windsor har blivit allvarsammare. Den gång då Edvard hade prinsår, då kunde England ännu le. Det England Falstaff gjort beryktat, det är förbi för länge sen. Jag för min del har alltid tyckt att det ligger här vid Mälaren. Ty de muntra fruarna i Mälarstan, det har varit ganska så fulla i pan. Emma Meister följde i helo i Hackman, om Karin Gartman Sackman, sen drack man. Signaturen Kajfas han kysste på hand. Det gick som en ringdans av nöjen kring strand, där Grönlund gjorde så gärna gjorde det han skulle. För alla muntra fruarna i Mälarstan, jag är nog inte någon särling som Casanova inte alls. Men jag har liksom Gösta Berling haft ekorrungar kring min hals. Jag umgåtts även med tigrinnor i deras bur jag gick och kom. Och jag har nedlagt statsrådinnor, i vart fall har jag sjungit om alla muntra fruarna i Mälarstan. Både i naturskinn och perversian, Margit Wennergren har jag fört ut i valsen, fast hon bar 700 kylskåp om halsen. Av juveler klirrade det vid vart steg. Klaga månde Electrolux, men han teg. Som själva skamsmög han sig i husen runt och dammsög. Alla muntra frilarna i Mälarstan. Herr Taube till Carmencita kutar med lyran sin i högsta hugg, men jag för min del mera lutar åt ångdulerad hemmalugg. Max Gumpel gillar nordisk ljuvhet, det kallar jag en svensk charmör. Vartenda litet hår på huvudet, det har han låtit falla för. Alla muntra fruarna i Mälarstan. Vilket föredöme för en dansman. Han vid premiärernas mångfald med åren har blivit en herde för lammen och fåren. Sköna stjärnor skocka sig runt kring det bord där han med champagne brukar vattna sin jord. Som saligt ryser när som den gamla månen lyser på alla muntra fruarna i Mälarstan. När jag på Djurgården sätter stickan, jag skymtar ofta hustru rapp, då tänker jag att lilla Sickan man borde söka hinna kapp. En dag jag var så full i Bellman att jag inköpte en primör. Då hans jag upp av Tolly Sellman, som är ett föredöme för alla muntra fruarna i Mälarstan. Jag mig kände strax som en Gustavian. Karin Ekelund blev den nästa attack. Hon la in backen ut i kardiaken. Mina läppar, sa hon, är inte den slags. De kan inte öppnas med annat än sax.
Jag gav när 17 och gick till Kerstin Bernadottan, den allra muntra fruaste i Emelarstan. Jag gav när 17 och gick till Kerstin Bernadottan, den allra muntra fruaste i Emelarstan.